Z Racing och kolla hur min Ford mår. Få ett kvitto på om det ger någonting att byta såna här häftiga prylar i motorn. Det är kul att stå här och börja brinna. Nej. Ska vi börja med det igen? Ja. Glömmer vi inte det. Våga gissa på effekten än. Vad säger du? Hur mycket blir det? Jag heter Joakim Engstrand. Jag driver GZ Racing. Över 450 på hjulen hoppas jag att det är nu. Sen får vi se vad det är när det är klart.